Scandbrasil har dragit tillbaka kontraktet. De har gått i konkurs. Solar Tech var ditt livsverk och jag har kastat bort det. Vi tränger dig, Axel. Bygget har kommit till att dö. Jag kan inte hjälpa dem. Jag beklagar. Det har gått 20 år. Ting ser annorledes ut nu. Och Eva? Det har gått 20 år för henne också. Du har ingen rätt att vara här. Mamma, det er meg. Axel. Du har vært veldig lenge borte. Du aner ikke hva som har skjedd her. Jeg tagget ned alt som var. Satans hus stod det. Tror du det hadde vært bedre for dere om jeg hadde blitt? Litt sent å tenke over det nå, ikke? Jag vet att du tror att han är oskyldig, men någon måste ju ha gjort det. Jag såg dig med Karina. Jag såg att du var fly förbannad att du löp efter henne. Han dödade henne. Han slog hennes huvud mot stenen. Han slog och slog tills det sprack. Det var inte han. Tommy såg med ett helt annat sted. Det alibit var ett skämt. And my brother has always been a liar. Lora, det här är inte över. Inte förrän de har fått veta vem du är.